Hej och välkommen tillbaka till kanalen. Det är dagen innan julafton. Jag hoppas att du har det bra och att du inte är för stressad inför julen. Det har varit ganska tyst kring Margus Kurm och hans dykningar i september i år. Han hade en presskonferens i mitten av oktober och då berättade han lite grann om sina fynd. Och han sa också då att den här 3D-modellen skulle bli klar inom några veckor. Men än så länge har vi inte fått se den. Det verkar det som att den har blivit försenad. Men i början av december nu här så publicerade Posthumous på sin sida en dokumentär i 3 delar som handlar just om Margus Kurms dykningar. Dokumentären på sidan är tillgänglig för alla som är digitala prenumeranter på Posthumous. Och jag har ju varit det och min prenumeration avslutas faktiskt imorgon då på julafton. Men jag har sett alla de här 3 delarna. Tyvärr är den inte textad till engelska. Men det är ganska ofta de pratar engelska med varandra. De som var ombord på RS Sentinel. Jag tänkte i den här videon att jag bara kort skulle sammanfatta dokumentären för dig som inte har sett den. Men har du en prenumeration på Posthumous och kanske även förstår estniska så tycker jag absolut att du ska gå in och kolla på den. Dokumentären inleds som nästan alla de här stående dokumentärerna gör. Med att man får se bilder av finska kustbevakningens fartyg. Man pratar med dem, att man förklarar vad man vill göra. Och till slut så får man ju komma fram då till vraket. Men jag måste säga att jag tycker det är en snygg dokumentär. Och de visar väldigt mycket bilder. Bland annat så visar de bilder från dykningarna i oktober 1994. Det är lite korta klipp här och var, men det är väldigt intressant att se. Bland annat får man se bilder på Atlantlåsbulten och den som kastades tillbaka senare. Men man får även se bilder då från RS Sentinel som de var på. Och det varvas med bilder från de officiella dykningarna i somras, alltså OJK, den estniska haverikommissionens bilder. Linus Andersson var ju med ombord och skulle göra en fotogrammetri av vraket. Linus Andersson var ju även den personen som var med och styrde ROV-kameran när Henrik Eversson var där med sitt team 2019. Och Linus Andersson berättar då i den här dokumentären hur tanken kring fotogrammetrin är. Och det är att man ska göra en fotogrammetri av vraket från däck 4-5 någonstans och så neråt. Och man får se en del bilder av fartyget redan som han har satt samman. Och det ser ändå relativt färdigt ut. Man får även se några bilder där man har satt tillbaka bogvisiret. Alltså man sätter tillbaka bogvisiret på vraket och så har man visat hur man öppnar bogvisiret och även öppnar och stänger rampen. Så det var väldigt intressant att se. Man får även se bilder när man gräver i botten med en av dykrobotens armar. Det var ju något som togs upp i media i höstas, har jag för mig nu. Exakt var man är när man gräver i botten, det vet jag inte. Det framgår inte vad jag kan uppfatta i alla fall. Men man säger att man är någonstans i närheten av hål nummer 2. Och en annan upptäckt man gör som man också tog upp i höstas, det var att man, när man var inne och dök på bildäck med ROV-kameran så letade man just efter de här dörrarna i centercasingen. Och man upptäcker att 2 stycken av de här dörrarna i alla fall är stängda. Men Estonia hade runt 11 dörrar totalt så jag vet inte vad man kan dra för slutsatser av det. Man får även se flera bilder från bildäck. Bland annat så filmar man en registreringsskylt av en bil och man filmar runt lite men det är inte så mycket och de filmerna är av ganska dålig kvalitet tyvärr. Och han som kör ROV:n där säger att det är väldigt farligt att åka runt där inne för det är väldigt mycket bråte. Och vid ett tillfälle så fastnar ROV:n och man får jobba lite med att få ut den igen. Och det visar sig att den har fastnat i en plastpåse som man även tar upp och sparar då. Och man får se flera bilder när de filmar på styrbordssidan. Det är Linus Andersson som kör ROV:n då vad jag förstår. Och man hittar då ett 3:e hål och det togs ju också upp i media i höstas. Men man hittar ännu flera vad det ser ut som skador, sprickor och så vidare i skrovet. Det framgår inte exakt var de är belägna men jag antar att det här är sånt som vi kommer att få se när 3D-modellen då publiceras. Linus Andersson säger i ett avsnitt i dokumentären då i sista avsnittet att när han ser skadorna så här så anser han att de här skadorna har uppkommit på naturlig väg man ska säga, när fartyget la sig till rätta på sidan på botten då. Och han har svårt att se att det skulle kunna ha skett på något annat sätt. Så det var väldigt kort om vad dokumentären handlar om. Och jag tycker nog egentligen att det sista avsnittet, alltså det 3:e avsnittet var det som var mest intressant. De 2 tidigare avsnitten så pratar man lite om planeringen, man pratar om vad man skulle göra. Och det verkar som att man var inte riktigt överens om hur planen såg ut för arbetet. Man kan väl säga att det egentligen inte kom fram någonting som vi inte redan visste. Det skrevs ju mycket om det här i höstas när expeditionen var i full gång. Bland annat det här om bildäckets dörrar, att 2 stycken var stängda. Det fick vi reda på då ganska direkt.
Det kom ju även fram det här att de hade varit och grävt i botten med en robotarm och kunde konstatera att där i alla fall fanns det lera. Men målet med den här expeditionen var ju då att samla på sig väldigt mycket data som sedan skulle kunna analyseras. Och det är väl det man håller på med just nu, att kolla på all den här datan, alla filmer och göra färdigt den här 3D-modellen. Det var allt för den här videon idag. Tack till alla som har skrivit frågor på min förra video. Det var väldigt många intressanta frågor och har du inte skrivit någon fråga än så passa på att göra det. Jag tänkte jag skulle ta hela dagen idag också att ta emot frågor. Och så tänkte jag sitta någon gång här nu i mellandagarna och sammanställa och göra då en video där jag svarar på de här frågorna. Jag vet inte exakt när den kommer upp, men den kommer. Så du får ha en god jul och så hörs vi i nästa video igen.